Det finns två olika tågsituationer som gör mig riktigt jävla förbannad. Det första är när tågtrafiken inte fungerar, vilket till stor del beror på de ökade privatiseringarna av underhållet av järnvägen, som är så fel bransch att privatisera. Just för att i princip det enda sättet att tjäna pengar är att försämra kvaliteten på arbetet. Det andra, och det jag ska fokusera på nu, är när vi ska boka biljetter till nattåget och de biljetterna är dyrare än flyget. Så vi antingen tvingas avstå eller betala mer. Tåget måste vara billigare än flyget vart man än vill åka i Sverige. Sen finns det olika åtgärder för att lösa det här. Man kan exempelvis ha en ökad koldioxidskatt. Men det mest specifika och mest precisa förslaget för att lösa det här är via en flygskatt. Så man sen kan återinvestera i järnvägen så man får lite dubbeleffekt där. Och jag är irriterad på både Alliansen och Sverigedemokraterna som fortsätter hålla på och tjata om att det här bara är symbolpolitik som är ineffektiv och kommer att skada företagsverksamhet. Det är symbolpolitik. Men det är viktig symbolpolitik. Det är viktigt att de ekonomiskt bästa alternativen för att röra sig också är de ekologiskt bästa. Men allt det här går in under en betydligt större bild som är den svenska miljödebatten. Det är ett fullständigt haveri. Sverigedemokraterna är kanske det största skämtet i sig, då de ignorerar svenska utsläpp i andra länder samtidigt som de vill göra sina investeringar i andra länder som i sin tur kommer göra att de får väldigt svårt att utveckla sin ekonomi för att vi tar de bästa möjligheterna från dem. Men ett ännu större skämt är nog hur Alliansen och de rödgröna inte kan komma överens. Jag menar, skillnaderna är egentligen inte speciellt stora. De rödgröna vill spendera väldigt mycket pengar på klimatåtgärder medan Alliansen mer vill ha dem baserat i marknadsekonomin och företagande samt att åtgärderna ska vara ekonomiskt effektiva. Varför kan man inte sätta sig ner och göra upp typ en lista på de saker där man faktiskt är överens om och sen kan man på ett civiliserat och vänskapligt sätt diskutera och genomföra mindre skillnader inom den planen. Nej, för man ska tvunget skapa konflikter. Man ska tvunget visa att man är rivaler även här. Även när man diskuterar en sån ödesfråga där vi är så överens om klimatet.